Samtidigt som våra politiker pratar om att det som hände i Tyskland aldrig får ske igen. Pågår den fascistiska upprustningen framför våra ögon. Men tittar man på Grekland, där är fascismen ett krisfenomen. Det är väldigt tydligt. Fascism is a denial of freedom, and that's why we are in the exact opposite of fascism. Antifascismen blir så tydligt att det behövs. Och därmed så får man också då här i landet mycket mer förståelse för varför radikaliseringen sker. Jo, men det är klart att man måste organisera sig. Jag tror organisering, det är ju nyckeln till allt liksom. We should not allow, we should form a fascist mass movement that counters them on the street. Och det är ett faktum att svensk polis alltid underskattar extremhögern. Men vad gör man då när de sprider sig? Vad gör man då när de marscherar? Vad gör man när de hyllar kristallnatten? Vad gör man när de går och knivhugger människor och polisen inte gör någonting?